älskling? Alltså jag pallar inte längre. Hon kan fan inte bo här. Kom igen, ta det lugnt baby. Men ta det lugnt. Jag har tagit den jävla länge nu. Mamma, seradis bara. Vad fan håller kärringen på mig nu? I mitt hus. Och du att napra en fin kutjovo. Vis kakva izgleda ko kurvanska kutja. Ni är za mene fina. Ovo da ti objasim fino. Ale ovo je fino meni. Nije. Ovo da ti mama napravi pa da nije izgleda ko kurvanska kuća. Ovo je fino. Ova ikona vako. So. Hallå. Camilla. Vad fan vill du? Hör du mig? Det ringer olämpligt eller? Nej, jag bakar pappas begravning. Det är ju helt lugnt att du ringer. Absolut. Ja, förlåt. Men jag hade gärna velat vara där. Så. Ja, inte jag. Nej, jag fattar. Jag fattar att du inte vill att jag ska vara där. Men jag hade... Jag är skitledsen. Alltså Sonny, det är ingen idé att du håller på och ringer till mig, förstår jag. För du har sabbat tillräckligt. Nej, men jo men... Så är det. Jo men... Alltså jag vill inte se dig. Jag vill inte höra din röst. Jag vill inte höra ditt fula jävla namn. Jag vill liksom inte ens tänka på att du finns överhuvudtaget. Ja, okej. Vi har ju ändå ett barn ihop. Vi måste ju kunna på något sätt. Nej. Och nej. Vi har inget barn. Inte längre. Vadå? Har du vet du det? Har du tagit bort det? Jag vill inte att du ringer till mig igen. Förstår du? Sonny! Hej mannen, vad fan händer? Ja, tu ti się gapisz, do pracy! Ta det lugnt för fan! Work! Work! Mówiłem ci, żebyś wziął Polaka. Co, ja jestem milionerem? No dostaniesz to, za co płacisz, a płacisz za jakość.